Finalserien har börjat med två förluster för Skellefteå AIK. En rejäl uppförsbacke, men det är långt ifrån över för det. Imorgon har man hemmaplan och en chans att reducera. Oskar Möller, forward Skellefteå AIK. Vad krävs för att vända den här 0-2-tillställningen? Ja, David Ekström. 2-0 i matcher, det är väl... Det kan vi vända, det kommer vi vända. Och vi har pratat lite i omklädningsrummet och vi ser det på ett positivt sätt ändå. Du har gått mållös nu ett tag. Sätter det sig på skallen? Ja, och du David Ekström. Jag vet inte. Nej, det gör det inte. Man får tänka positivt. Vi försöker skjuta mycket och komma till avslut och gå in på mål. Och då kommer de trilla in. Så det är dags att knäcka Niklas Wellberg nu. Exakt, David Ekström. Tack så mycket. Tack. I förra matchen stuvade Anders Forsberg om kedjorna en del. Vi fick bland annat se en fjärde formation med Petter Emanuelsson, Oskar Lindberg och Melker Karlsson. Som gjorde riktigt bra igår. Kan det bli andra förändringar? Ja, det kan det mycket väl bli. För det är i det läget av säsongen när det kan hända väldigt mycket. Och vi måste ju som sagt se till att vi vinner matcherna nu framöver. Så att det kan bli mycket förändringar. Kommer du att spela hårdare på vissa spelare? Ja, om de är bra. Det handlar ofta om det, liksom, hur bra de är och vilket skick de är och hur mycket de orkar i just det här tillfället. Du hittade en ny, rätt bra fjärrkedja igår. Finns det chanser att vi får se dem imorgon? Ja, det finns stora chanser att vi får se dem imorgon. De gjorde ett jättebra avtryck igår och spelade verkligen bra under hela matchen. Du står med Petter Malmsson som gjorde sin första SM-final igår. Hur var det att kliva ut på isen? Nej, det var jätteroligt att spela. Såklart första SM-spelsmatchen och det var kul. Eran kedja fick ganska bra fart igår. Vad var det som gjorde att ni fick ganska bra tryck på Brynäs, tycker du? Jag tycker vi försöker jobba hårt. Det är det som är det viktiga, att vi jobbar hårt varje byte. Hur sugen är du på att lira imorgon? Jättesugen. Framför en fanatisk hemmapublik kanske? Ja, exakt. Ja. Det är bästa publiken i Sverige, så det ska vara jättekul. Tack så mycket. Tackar.